PIF номер 1 и Вегнес 1. RFM цифрор 38652. Escribir 38562. Det var kammatecken, men jag skriver ingen. Gör ett tal av dessa som är så litet som möjligt. Så vi måste väl börja med den minsta. Så A, 2, 3, 5, 6, 8. Så 23568 ska det vara den minsta. B, därför det här är det minsta. Så det måste vara det minsta där. Är så stort som möjligt, så måste vara den högsta den här gången. 6, 5, 3, 2. Så 86532. C ligger så nära 70000 som möjligt. Så om jag tar 68000. 68000. 68000. Vad heter den? 68000. 500. 68532. Är det nära då? Finns det andra möjligheter? Tror inte det. Det är den här som är. Det är bara den. Inget annat. Det finns inget annat. Tänkte på andra. Men nej, det var inget. 68532. Gör det.